ska bygga tak! Äntligen dags! Oh my god, vad sjukt! Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss och började bygga vårt drömhem på jul. Vår plan är att resa jorden runt, så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Vi fick tag i plywood förra veckan. Ja, vi hittade äntligen 1,5 vecka senare. Så att den här veckan ska vi äntligen sätta tak. Äntligen! Alltså jag är så taggad. Gud, jag har längtat efter den här dagen. Det säger vi typ om allt. Exakt. Ja. Hoppas att allting går bra. Så nu sitter vi tak. Jag är för ivrig nu. Ja, nu kör vi! Är du nervös, Ali? Lite grann alltså. Är du det? Ja, men man vill att det ska bli så bra som möjligt. Ja. Vet inte, den är inte på plats. Okej, men höll där. Kolla. Wow, vad snyggt! Vad sjukt! Alltså ser ni, första skivan på plats, det blev så bra. Det var lite svårare än vad man förväntade sig alltså, men det gick ändå bra. Kolla, alltså så fint! Ja, perfekt. Alltså kan du fatta det tak? Om du är snickare så får du antingen stänga av videon eller så får du ge bästa tips du har. Ska vi köra nästa skiva? Vad funkar bäst? Teamwork! Ska bara hitta pennan. Den försvinner hela tiden. Där har vi. 149. Du är expert på det här nu. Ja, eller hur? Snickare. Det känns som att om man ska göra sånt här så måste man vara bra på matte. Är det sant att alla snickare är bra på matte? Så om du är snickare och kollar på den videon, kan inte du skriva om du är bra på matte? Eller om ni bara kan det här liksom? Det var väl inte bra tant, eller?
Ett tips är ju att sätta något som stöd under när man ska borra. För då förstör man inte själva plywooden. Det lilla tipset som man kan man väl dela med sig det. Oh my god, nu kör vi! Kör vi! Och så visar det sig, jag såg ett helt fel. Ska vi inte vara för glada här? Det är bara ett träningspass det här alltså. Det är för mycket. Vi gör inte så mycket. Ja, du behöver inte göra om den. Alltså gud vad sjukt. Det är tak. De ligger nu ungefär. Så upp med dig. Vad känner du på den? Oh, Ska vi sätta och testa om den passar? den har blivit. Jag tror det är bättre. Det blir nog skitbra. Tata! Nu är bevakluckan tillbaka och vi har lagat den. Det känns det. Det känns så sjukt. Alltså det är så sjukt kul att se när saker och ting förändras. Och vi kommer längre och längre, typ vårt mål med detta bygget. Och det blir finare och finare. Alltså Ja, man blir så glad alltså. det är nu det är roligt att vara i bussen tycker jag. För Ja. det är så här, varje gång man kommer dit nu är det liksom, man ser så stora förändringar. Exakt, det händer ju alltid någonting nytt nu för saker och ting går snabbare och smidigare än vad det var innan. När vi höll på med svetsen. Ni har säkert tröttnat på oss hur mycket det har varit typ. Ja, eller hur folk kan vara så här, blir de aldrig färdiga någon gång? Halva taket är färdigt. Det har tagit mer tid än vad jag trodde. Jag tror det ska få ta tid. Man ska vara noga. Man ska inte stressa igenom saker. Även om man gärna vill det för man vill att saker och ting ska gå fort. Man vill bara bli färdig så fort som möjligt. Men det är inte så bra. Det måste ta sin tid för det måste bli bra. Vi måste göra det noggrant. Ja, eller så sätter vi så att den inte är en nivå här utan att den är bra där. För då tror jag att det jämnar till så här. Så kommer det bli en centimeter lösning. Ja, det är rätt på den sidan men inte på den sidan. Det är ju så därifrån. Den är inte nu. Då blir det ju lite så, det kan man ju spackla då ju. Ja, det måste den ju vara. Så får vi skjuta den där då. Nu kommer den... Ja, då är det ju... Den är för liten där.
Men där funkar den eller? På den sidan. Alltså, På den sidan. det här måste ju gå att lösa det här. Jag vet fan inte hur man kan komma på en sån skitgrej. Så dåligt. Det är 0 grader här inne idag. Idag är jag själv och jobbar för att Ali har fått strikta förbud för mig för att jobba. Han har ju ont i ryggen och då tror jag inte det är jättebra att stå och liksom sätta tak och trycka tak och sådär. Så att han får plugga istället. Det är också ganska viktigt att han gör det. Jag har precis tittat på nya avsnittet av julkalendern Snödrömmar. Alltså jag tycker att det här året är det så bra. Jag älskar julkalendern, jag brukar alltid titta på julkalendern. Men de senaste åren har varit extra bra och det här året är superbra. Men det är verkligen en sån här grej som jag aldrig alltid brukar göra. Jag visade honom julkalendern för några år sedan och nu är han såhär, vi måste kolla på julkalendern. Så att det är en sån grej som vi alltid brukar börja dagen med. Så här, dricka kaffe och kolla på julkalendern, det är så mysigt. Vi har stött på lite problem när det kommer till vårt tak. Vi har ju en taklucka som heter Heki 2 och till Heki 2 så måste man köpa en monteringssats om man har tjockare tak. Och vi har köpt den största monteringssatsen. Till den här röda klämman ska liksom klämma fast taket och sen sätter man ramen som ska sitta på, sätter man utanpå. Monteringssatsen måste ju klämma ihop taket också så att de sitter liksom på taket. Vårt tak är tjockare än de här klämmorna. Så tänkte vi att vi kan lägga taket utanför ramen. Det kan vi göra, men det blir inte snyggt. Och det är jättesvårt att få liksom taket perfekt in till ramen. Och jag är en sån person som, jag vill att det ska vara liksom, allting behöver inte vara perfekt. Men när det kommer till sådana här små detaljer i liksom typ, alltså jag vet att jag kommer störa mig på det här. Att jag kommer störa mig på det. Alltså ja, man kan spackla och försöka få det fint och sådär. Men jag tror att det kommer bli väldigt svårt att få det så snyggt att jag inte kommer gå runt och störa mig på det här. Så att jag skrev i Facebookgruppen Vanlife Sweden. En jättebra grupp om ni bygger van och sådär. Jag har säkert tipsat om den innan. Och frågade lite om hjälp. Och jag har väl inte fått någon bra idé än. Eller något bra tips från dem än. Se om vi kan lösa det på ett eller annat sätt. Det är ju inte, allting går ju att lösa. Så att vi ska se om vi lyckas klura det. Det måste ju lösas innan. Alltså det är ju inte ett problem det här egentligen. Det är mer typ ett estetiskt problem. Och jag bara känner mig själv. Jag kommer gå, när vi bor i den här bussen, jag kommer gå och störa ihjäl mig på att det inte blev perfekt. Och att det ser inte snyggt ut. Så att jag tänker att vi vill ju verkligen att det här ska bli så snyggt som möjligt och så bra som möjligt. För det här kommer bli vårt enda hem. Och jag vet att jag känner mig själv, jag kommer inte kunna släppa det här om inte det blir så bra som möjligt. Vi får förnula lite på det. Tänker jag att man liksom, det funkar ju. Så kanske den inte är jättemycket där inne, men det där räcker väl. Det är ju typ, och så trycker man upp lite, så det är kanske typ 1 centimeter. Vi firar med en Gam Cola. Jag tror faktiskt att jag löst den nämligen. Jag tror faktiskt att man kan sätta de här utanpå taket ändå. Och för säkerhets skull så kan man köpa lite längre skruvar. Så alltså om jag inte tänker helt galet nu, men jag tror verkligen att det kan funka.
Taket kommer nog bli lite välvt i mitten där ramen till takluckan ska sitta. Men jag tänker att då kan man ju bara lägga en silikonrand under så att man inte ser att det glipar. Det är lite läskigt att göra såna här grejer för att blir det fel då blir det väldigt stora fel. Men jag får bara lita på att jag får lita på mig själv helt enkelt. Det måste väl ändå funka. Då blir det snyggt som jag vill det. Men jag tänker att jag ska fortsätta på taket och skära upp nya skivor för de här som vi har sågat som var liksom runt ramen kan vi ju inte använda. Vi kan ju använda dem till bak och så. Men ja. Spännande. Shit vad sjukt. Alla kommer bli så glad. I did it! Fick massa sågspån i ögonen. Det var första gången jag använde den. Första gången jag skar en plywood själv. 42. Det här är lite läskigt faktiskt. Men också så här, går det åt helvete som det redan har gjort 2 gånger. Då är det bara att köpa ny plywood. Den passar! Oh my god! Oh. Shit vad sjukt! Oh my god! Vad sjukt! Alltså köp inte såna stöttor från Biltema, de är helt värdelösa. Men den passar! Så sjukt! Äntligen fick vi till det. Sådär, jag tror faktiskt att jag löste det. Jag trodde faktiskt att vi skulle hinna färdigt hela taket den här videon. Jag trodde det skulle vara så mycket enklare att sätta tak. Är man inte snickare så antar jag att man inte bara kan slänga upp ett tak hux flux sådär. Men jag är så glad att vi i alla fall har börjat på det. Jag tänker att jag avrundar den här videon. Det är dags att redigera den och kasta upp den så att ni kan se den på söndag. Vi lär väl fortsätta sätta tak i nästa video och förhoppningsvis måla sen. För att framöver ska det bli lite varmare. Så jag tänker att jag ska passa på att måla då. Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss den här videon. Jag vill bara tacka för alla era fina kommentarer varje vecka. Där ni peppar oss och stöttar oss. Och där ni svarar på frågor och skickar massa kärlek. Det ger oss verkligen ny energi. Och ni är så himla gulliga. Jag skickar massa kärlek till er tillbaka. Jag hoppas att vi ses nästa vecka igen. Vi säger så. Hejdå!